Då ska vi se, jag vill bestämma antal kristallvatten i barhumhydroxid. Och då löser man 354,9 milligram bariumhydroxid i vatten. Och sen titrerar man med saltsyra. Det gick åt 22,5 milliliter saltsyra för att neutralisera lösningen. Hur många kristallvatten innehöll då den här bariumhydroxiden? Ja, hur kan vi göra det här då? Ja, om jag börjar med att skriva reaktionsformel här, vad som händer. Jo, vi har ju då bariumhydroxid plus X, H2O, som vi löser upp i vatten. Det här är ett salt, så det som bildas är bariumjoner plus det bildas två stycken hydroxidjoner. Och det bildas X stycken H2O. Och de här hydroxidjonerna finns ju i vattenlösning AQ plus X stycken H2O. Och om man då titrerar med saltsyra så kan jag räkna ut hur stor substansmängd hydroxidjoner jag har. Och utifrån det så kan jag räkna ut hur stor substansmängd bariumhydroxid som jag har i det här provet som jag löste upp då. Och då kan jag räkna ut hur stor massa som det motsvarar. Och sen jämför jag den massan med massan 354,9. Då kommer ju den här massan att vara lite grann för låg. Och skillnaden upp då till 354,9 milligram, det kommer att vara massan för vattnet. Och då utifrån molmassan på vatten så kan jag räkna ut hur stor substansmängd vatten jag då har. Och sen kan jag jämföra substansmängderna bariumhydroxid med substansmängden vatten och få fram antalet kristallvatten. Så här blir det en flerstegsraket för att lösa det här. Och jag börjar med att titta på reaktionen med saltsyra då. Jag räknar ut substansmängden saltsyra som jag tillsätter. Jag vet att koncentration är lika med substansmängd genom volym, så det medför det att substansmängd är lika med koncentration multiplicerat med volym. Så substansmängden HCl, och nu är det viktigt att jag skriver de här beteckningarna så att jag vet vilken substansmängd, massa, molmassa som det är som jag jobbar med. Och som jag sen kan gå tillbaks och enkelt avläsa då. Så substansmängden saltsyra, det var ju koncentration gånger volym. Det vill säga 0,100 gånger 22,5 milliliter. 22,5 gånger 10 upphöjt till minus 3. Det här blir 22,5 gånger 10 upphöjt till minus 4 mol. Så då vet jag substansmängden här. Och jag vet att när en sån här saltsyra reagerar, så vi kan skriva så här, jag har ett H plus som reagerar med en OH minus och det som bildas är vatten. Så därför så får jag det att substansmängden hydroxidjoner är ju lika med substansmängden H plus som är lika med substansmängden HCl som är lika med 22,5 gånger 10 upphöjt till minus 4 mol. Så att då vet jag hur stor substansmängd hydroxidjoner som jag har då. Och det är ju de här. Sen har jag förhållandet mellan bariumhydroxid och mellan hydroxidjonen är ju då 1 till 2. Så substansmängden bariumhydroxid, och nu tänker jag utan kristallvatten, är då detsamma som 22,5 gånger 10 upphöjt till minus 4 genom 2. 22,5 genom 2. Det är alltså lika med 11,25 gånger 10 upphöjt till minus 4 mol. Sådär. Så då vet jag den substansmängden. Och då kan jag titta på molmassan för bariumhydroxid. En barium väger 137 plus 2 gånger ett vatten, 16,0, plus 1,01
Så där. Så då får vi titta vad det här väger. 137 plus 2 parentes 16 plus där 1,01 slut parentes. Och här blir det då lika med 171,02 gram per mol. Och sen då för att veta massan här då så tar jag substansmängd gånger molmassa. Så substansmängd gånger molmassa. Och den här massan, det är ju den här bariumhydroxid. Det blev det lite kladdigt här. Så då skriver jag då 11,25 gånger 10 upphöjt till minus 4 gånger 171,02. Och då har jag ju redan den siffran iskriven, så då multiplicerar jag bara med 11,25 gånger 10 upphöjt till minus 4. Och då får jag här lika med 0,19 192 192 4 gram här. Så då ska vi se. Totala massan. Är 354,9 milligram. Så massan för vatten då. Det måste ju vara den totala massan, 54,9, minus den här massan omgjord i milligram, alltså 192,4, så 354,9 minus 192,4. Och det här är då lika med 162,5 milligram. Sen måste jag göra om det här till gram, så då blir det 0,1625 gram. Så ett annat sätt att göra det här hade ju varit att göra om den totala massan till gram. Och då kan jag behålla den här massan och så sen hade jag räknat. Men oavsett hur jag hade valt så hade jag fått det här svaret 0,1625 gram. Sen så ska vi titta på molmassan för vatten. Det är ju 2 gånger 1,01 plus 16,0. Det här är detsamma som 18,02 gram per mol. Så då räknar vi ut en substansmängd här. Och substansmängden är ju då massa genom molmassa. Så 0,1625 delat med 18,02. 0,1625 delat med 18,02. Och det här är lika med. Vi får skriva ungefär lika med här, för vi lär ju avrunda lite. 9,018 gånger 10 upphöjt till minus 3 mol. Så där. Jag tittade på den sjuan och tittade på den. Det är en sjua, så höjs den till 18, till 8 där. Och så ska vi titta på förhållandet då mellan den substansmängden och den substansmängden. Den här substansmängden är större eftersom jag har en mindre negativ exponent här. Det här är minus 3, den är minus 4. Så det här talet är större än det talet. Så jag tittar på substansmängden vatten genom substansmängden bariumhydroxid. Så där. Och då får jag en kvot som ser ut som följande. 9,018 gånger 10 upphöjt till minus 3. Och så sen den här, den är då 11,25 gånger 10 upphöjt till minus 4. Så. Och så sen så slår jag den här kvoten delat med 11,25 gånger 10 upphöjt till minus 4. Så där, och då får jag det här till ungefär då 8. Alltså förhållandet är 8:1. Så antalet vatten, substansmängden vatten är 8 gånger så stor som substansmängden bariumhydroxid. Så antalet kristallvatten
måste vara 8. Så svar, bariumhydroxid. Innehåller 8 stycken kristallvatten. Och som ni såg här nu, när jag kom hit ner så skulle jag ju ha substansmängden bariumhydroxid. Och då var det väldigt enkelt att hitta den substansmängden eftersom jag hade redan skrivit att det här är substansmängden bariumhydroxid. Så behöver man inte leta så mycket, för de här beräkningarna kan bli väldigt långa. Och man kan räkna substansmängder och massor och så vidare på väldigt många olika ämnen innan man kommer fram till svaret där man behöver någonting man har räknat i början. Så tänk på det, att försök alltid att komma ihåg att skriva vilken substansmängd på vilket ämne det är man räknar med, för annars kan det bli väldigt, väldigt svårt.